för nu ska vi släppa upp Daniel Gullstrand. Arbetsmiljöbarometern 2015 för privatanställda tjänstemän kom för ett tag sedan, förra året. Men där skriver ni att fler och fler skyddsombud vittnar om ett minskat stöd till och successivt sjunkande förekomst av systematiskt miljöarbete. Och ni säger också att det här är det sämsta uppmätta resultatet sedan undersökningen startade för 10 år sedan. Varsågod, berätta, är det så? Ja, tyvärr så är det ju så. Men jag ska också berätta lite om... Ska jag vara ärlig så har vi faktiskt ingen riktigt bra förklaring till varför det är så här. Men vi har ju några metodförklaringar också, naturligtvis. Och jag tänkte att jag kan utveckla det lite när vi kommer till den bilden. För jag tänkte att jag ska också visa lite bilder. Men jag tänkte innan jag börjar visa bilderna så tänkte jag i alla fall att jag ska tacka i alla fall för att jag fick komma hit. Och jag vill tacka också för en jättebra rapport som ni på TCO har gjort. Och jag tycker också att den beskriver ju det väsentliga i tjänstemännens arbetsliv. Och jag känner igen mycket av det som jag ser i er rapport från våra undersökningar också. Vi har också rätt mycket undersökningar på våra medlemmar i unionen då. När man bara tittar på tjänstemännen i privat sektor då, som är våra medlemmar. Och för er som inte känner till unionen så har vi ungefär 600 000 medlemmar. Eller vi har lite mer än 600 000 medlemmar i de flesta sektorerna i privat sektor. Då. Allt från industri till ideell sektor, fackförbund är också unionen medlemmar många gånger. Handeln och så vidare. Och det som förenar dem då det är att de är tjänstemän då. Som organisation så har vi ungefär 45 000 förtroendevalda ute på landets arbetsplatser och 7 500 av dem då är arbetsmiljöombud som vi har valt att kalla våra skyddsombud för. Och det är de som jag främst jobbar med då, som jag jobbar med arbetsmiljö och arbetstidsfrågor som vi tydligt ser arbetstid som en arbetsmiljöfråga då. Och det som jag ska, eller jag kan bara säga lite kort också om vad det vi ser i våra undersökningar också när vi tittar på mäter på medlemsnivå och det är ju att det som vi ser hos våra medlemmar är ju att det är det gränslösa i arbetslivet som är det som tydligast framträder när vi ställer frågor om hur man har det på jobbet. Väldigt, väldigt mycket trivsel. Vi har också att vi ser att det är 8 av 10 som trivs och upplever en arbetsglädje på jobbet. Jag tycker det är väldigt glädjande att vi ser de här siffrorna och det är väldigt viktigt att vi tar fasta på det också att på det stora hela så har tjänstemän ett väldigt bra arbetsliv. Men det vi ser som negativt, eller det vi ser att det är negativt är att det är väldigt många som upplever att de har en dålig balans mellan arbete och fritid. Mycket på grund av tillgänglighet efter arbetstid. Där vi har ungefär 45% av våra medlemmar, oavsett vilken undersökning vi gör då, så ser vi att ungefär 45% av våra medlemmar som upplever att man är tillgänglig efter jobbet då, dagligen. 6 av 10 kan arbeta hemifrån. Hälften gör det minst en gång i veckan. Och en stor grupp av dessa gör det då dagligen att man tar med sig arbete hem. Det finns fördelar och det finns nackdelar med det här. Framförallt så handlar det om att det är ett nytt läge då som vi måste lära oss hantera i arbetsmiljöarbetet. Och vi ser också att de som är tillgängliga upplever att de är tillgängliga. De har också svårare att släppa tankarna på jobbet. Och de har också mer arbetsrelaterade sömnsvårigheter då. Självskattat. Så det är väl lite kort om vad vi ser för arbetsmiljöproblem hos våra medlemmar, alltså just det gränslösa. Men naturligtvis så ser vi också väldigt mycket positivt i det gränslösa. Så att det väger man fördelarna och nackdelarna med det gränslösa arbetet så ser vi att fördelarna är ju någonting som verkligen överväger. Utan det handlar ju bara om att vi måste hitta ett bra sätt att hantera det hela då. Och där har ju vi då fått lite hjälp nu med de nya föreskrifterna från Arbetsmiljöverket. Men det jag ska prata om idag det är vår arbetsmiljöbarometer. Och den skiljer sig lite från den här undersökningen som TCO presenterade. Arbetsmiljöbarometern den har en liten annan metod för att den frågar våra arbetsmiljöombud hur de upplever arbetsmiljön på arbetsplatsen. Så att den här undersöker arbetsplatsen, inte den egna arbetsmiljön. Och det måste man komma ihåg att det här är arbetsplatsens arbetsmiljö som vi tittar på. Och varför frågar man arbetsmiljöombuden? Jo, därför att arbetsmiljöombuden de är involverade i arbetsmiljöarbetet på arbetsplatsen. De har fått en utbildning
gärna en gedigen utbildning, men oftast har de en väldigt bred utbildning kring arbetsmiljöfrågor och är vana vid att kunna hantera både fysiska och psykosociala risker i arbetsmiljöarbetet då. Så det är ju riktiga experter som vi frågar här. Det andra som är intressant med arbetsmiljöbarometern det är att vi har det är ungefär 50 frågor som arbetsmiljöbarometern består av. Men ungefär hälften av dessa frågor är frågor som vi har ställt varje år då i 10 års tid. Så att vi har ju möjlighet att se förändringar år från år på ett helt annat sätt än vad man kanske gör i andra undersökningar. Så det som är intressant är att den mäter en trend och förändring. Och vad är det man ska tänka på när man tittar på de här resultaten också? Jo, handlar om privat sektor. Det handlar om tjänster, men i privat sektor. Det är alltså inte på något sätt hela arbetsmarknaden det handlar om. Och det försöker vi inte säga heller. De arbetsplatserna vi undersöker, det är arbetsplatser som har arbetsmiljöombud. Där kan man anta att arbetsmiljön är bättre än där man inte har arbetsmiljöombud. Arbetsplatser som har arbetsmiljöombud har också oftast kollektivavtal och en utvecklad partsrelation, vilket också då bör göra att arbetsmiljön blir bättre. Så det vi tittar på är egentligen förändringar i svenska modellens kärna, alltså där man kan förvänta sig att arbetsmiljön är som bäst. Så det är inte så att vi ska på något sätt säga att så här ser arbetsmiljön ut i Sverige, utan snarare så här ser arbetsmiljön ut när det fungerar så som det är tänkt att fungera. Och ni säger att det är 2708 arbetsmiljöombud som svarats, och jag säger att en svarsfrekvens på 40%, och så sa jag nyss att det var 7500 arbetsmiljöombud vi hade. Och det beror ju på att en hel del e-postadresser är inaktuella, så det studsar. Och vi har inte heller e-post till alla. Så att när vi räknade bort den typen av bortfall så fick vi det till 40%. Vilket är väldigt bra då för att vara en sån totalundersökning som det här är. Och nu är det då här de senaste 9 årens svar eller resultat på frågan om hur man bedömer arbetsmiljön på arbetsplatsen. Då ser vi att utvecklingen av den fysiska arbetsmiljön, här har man fått svara på en 5-gradig skala om hur man bedömer den fysiska arbetsmiljön på arbetsplatsen. De här mörkgröna staplarna är då negativa betyg, alltså att man har gett 1-2, medan den ljusgröna eller vanligt gröna stapeln då är positiva betyg, så 4 och 5. Så vi har inte med dem som är de neutrala betygen här. Och väldigt få svarar vet ej också, vill jag också tillägga. Så att det vi ser här är att tittar man på det stora hela så är den fysiska arbetsmiljön hos tjänstemännen i privat sektor faktiskt väldigt, väldigt, väldigt bra. Ungefär 70% som säger att det faktiskt finns en bra arbetsmiljö på den här arbetsplatsen. Till och med bedömd i dessa kritiska arbetsmiljöglasögon som arbetsmiljöombuden många gånger har, så har man då sett att den fysiska arbetsmiljön är bra. Och själv varför jag visar den här bilden, det är för att nästa bild handlar om den psykosociala arbetsmiljön. Och vad är det då jag tänker att ni ska tänka på när ni ser på nästa bild? Jo, framförallt är att den här bilden är väldigt stabil. Så att vi ser liksom inga större förändringar över åren. Det skiljer sig ungefär 5 procentenheter från där vi har det som bäst till där vi har det som sämst. När man tittar på den här. Och i övrigt så ser vi inga större förändringar här. Plus att det är en väldigt, väldigt positiv bild. Däremot när man går över till den psykosociala arbetsmiljön, alltså det som inte syns men det som alltid känns på arbetsplatsen, så ser vi att där har vi en helt annan utveckling av arbetsmiljön då. Det är samma sak här, alltså att de positiva betygen 4 och 5 är de ljusare gröna och de negativa betygen är de mörkgröna då. Och vi ser då att 2009-2010 har vi då de bästa resultaten. Så ser det ut i mycket av den här undersökningen, och därefter så ser vi att det är någonting som händer 2012-2013 där vi ser att andelen negativa betyg ökar väldigt kraftigt och andelen positiva betyg sjunker också. Och det här är någonting som vi är väldigt oroade över då på unionens sida. Särskilt eftersom att vi också har konstaterat då att den psykosociala arbetsmiljön är det som har störst betydelse för våra medlemmars arbetsliv. Vi ställer också fråga om vad det är för arbetsmiljöfrågor som man prioriterar
på sin arbetsplats. Man får välja 3 stycken frågor då som man anser vara mest angelägna att arbeta vidare med på den egna arbetsplatsen. Den här är lite svår att se, särskilt när man visar den på en PowerPoint. För att varje sånt här litet streck är ju då ett år. Så att vi har liksom 2007 här nere och 2015 här uppe då. Och det andra man kan säga med den här, det är väl att ja, den är 10 år gammal. Vi hade kanske inte riktigt gjort den så här idag. Det är många frågor här som ligger snarlika varandra. Och ytterligare en sak så tror jag nog också att man ska tänka på när man tittar på diskriminering och mångfald och jämställdhet, så tror jag att många gånger så behandlas kanske inte den av arbetsmiljöombuden utan snarare av fackklubben. Så det ska man också ha i åtanke när man tittar på den här. Med det sagt så kan vi se att de viktigaste arbetsmiljöfrågorna enligt våra arbetsmiljöombud då, det är helt klart stress och arbetsbelastning. Alltså det som har med psykosocial arbetsmiljö att göra. Där vi ser att det är nästan 7 av 10 då som sätter det som en av de viktigaste frågorna att arbeta med. Chefs- och ledarskapsfrågor. Fysisk arbetsmiljö, trivsel, socialt klimat och kompetensutveckling. Det kan vi sätta stopp då. Men det är de frågorna som får högst prioritet då när man arbetar med det. Och vi har tittat lite också på det här med fysiska arbetsmiljö, lokaler och möbler. Vad är det då som våra arbetsmiljöombud har frågat? För att vi har så här, ställt oss frågan, varför är det så många som sätter den här på topp 3 när det handlar om fysisk arbetsmiljö som ändå är rätt bra? Och här handlar det oftast om att man gör om kontoret och att det kanske snarare är processen kring när man gör om än att det är själva utfallet då som man svarat på. Och vad är det då som vi har hittat som förklaring till att vi ser den här utvecklingen av arbetsmiljön? Jo, det är att det systematiska arbetsmiljöarbetet har tappat i kvalitet väldigt mycket. Det här är en fråga som vi har haft med från första början. Vi tittat på att vi ser en förbättring från 2006, som är första året då, fram till 2009-2010, där vi får de bästa resultaten då av ifall man har ett systematiskt arbetsmiljöarbete eller inte. Och därefter så ser vi ett stort tapp mellan 2012 och 2013. Där vi ser att den stugga uppgår från ja till att svara ja delvis, men också att den ökande grupp arbetsmiljöombud som svarar att man har inget systematiskt arbetsmiljöarbete på den här arbetsplatsen. Och nu har ju vi massa underfrågor till det här också, men jag tänker inte visa dem. Men vi ser att man tappar i varje moment då i det systematiska arbetsmiljöarbetet som över åren då. Och vad är det som händer då? Jo, det är klart att vi försöker lägga lite tid på att klura ut vad det kan vara. Vi har inget jättebra svar, det har vi inte. Men vi tror att det handlar om någon form av eftersläpningseffekt från dels från finanskrisen. Att vi ser att det är några år efter finanskrisen. Vi tror att det har med en ökande andel omorganisationer att göra. För det har vi ställt specialfrågor kring också och sett att vi ser att det är väldigt många omorganisationer och att de har en påverkan främst på den psykosociala arbetsmiljön. Men vi tror också det har att göra med många nya chefer, att de inte har fått utbildning i samma utsträckning som tidigare chefer har fått. För tidigare så la man väldigt mycket energi från samhällets sida på att sprida det systematiska arbetsmiljöarbetet och sätta tryck på det. Och det trycket försvann. Och då funkar det några år, men sen efteråt så ser vi att det kommer ingenting nytt då. Och vad betyder då det systematiska arbetsmiljöarbetet? Jag tycker det är jättebra att ni har tagit med er den här rapporten också från TCO. För vi kan ju också se att det systematiska arbetsmiljöarbetet har en tydlig effekt. Därför att jag tror att det bästa sättet att få företag att börja anamma ett systematiskt arbetsmiljöarbete är att visa på att det faktiskt har en väldigt, väldigt god effekt. Inte bara på arbetsmiljön utan även på många andra delar. Så vi ser att om man tittar på de arbetsplatserna som har ett systematiskt arbetsmiljöarbete, här handlar det om den fysiska arbetsmiljön, ser vi att den har en väldigt tydlig påverkan på arbetsplatser som har ett systematiskt arbetsmiljöarbete har också oftast en väldigt, väldigt mycket bättre fysisk arbetsmiljö. Det är väldigt, väldigt få som ger negativa betyg. Det är inte ens 5% som ger negativa betyg på de arbetsplatserna som har ett systematiskt arbetsmiljöarbete. Medan det
12-13% som ger negativa betyg på de arbetsplatserna som inte har ett systematiskt arbetsmiljöarbete. Tittar vi på den psykosociala arbetsmiljön så kan vi också se att de här förändringarna som vi sett i den psykosociala arbetsmiljön, den ser vi inte på de arbetsplatserna som hela tiden har haft ett systematiskt arbetsmiljöarbete. Utan det är på de arbetsplatserna som inte har ett som vi ser de största förändringarna. Och här ser vi att har man ett systematiskt arbetsmiljöarbete så är det ungefär hälften som, eller så är det exakt hälften som ger ett positivt betyg då till den psykosociala arbetsmiljön. Men tittar man på de arbetsplatserna som inte har ett systematiskt arbetsmiljöarbete så ser vi att det är till och med så att det är fler som ger negativa betyg åt den psykosociala arbetsmiljön än vad det är som ger positiva betyg. Så med det, jag tror att jag har gjort slut på mina minuter nu, va? Då tänkte jag bara säga att svaret på att vända den här utvecklingen då, det handlar ju naturligtvis om att få ett systematiskt arbetsmiljöarbete och fungera på arbetsplatsen. Och nu har vi inte tittat så mycket på innehållet i det, men jag tänkte också bara lite positivt säga att jag tror att det här är den gången som vi har sett det sämsta resultatet. Jag tror inte vi kommer se ett lika dåligt resultat nästa år. Jag tror att det kommer se mycket bättre ut nästa år, därför att nu har vi fått de nya föreskrifterna från Arbetsmiljöverket. Och jag vet att det pågår mycket kompetensutveckling kring den här nu ute i näringslivet. Så att jag ser väldigt positivt på framtiden. Tack så mycket. Bild. Hördes inte? Nej. Det säger korta. Nej, men jag tänker att det här, jag tror att det skulle kunna vara så att vi har jobbat väldigt mycket med den fysiska arbetsmiljön och den har ju varit, ja, det är ju enkelt liksom att se om det är stolar och bord felinställda eller vad det nu vara må. Sen har vi luddats in oss i det här med psykosocial arbetsmiljö under många, många herrans år. Och då är det någonstans den enskilde individen som är problemet. Nu när Arbetsmiljöverket lyfter upp organisatorisk och social arbetsmiljö, då får vi fokus på det här med hur beter man sig på jobbet mot varann, hur fungerar cheferna och så vidare. Vi får en helt annan inriktning. Mm. Jag tror att det kan ha en liten påverkan. Självklart så har vi höjt förväntningarna på vad som är ett fullgott systematiskt arbetsmiljöarbete och pekat väldigt mycket på att det handlar om psykosociala arbetsmiljö och inte individuella brister. Men jag tror inte att det är det som vi ser mellan 2012 och 2013. Men jag tror att vi självklart så har ju det påverkan också på hur man bedömer den psykosociala arbetsmiljön. Att man ser den mer kritiskt. Mm. Det tror jag. Ja, tack för det och tack för din presentation, Daniel. Och du svarade ju på frågorna så du får ingen följdfråga på slutet här också.